Vem är du som tror du kan döma mig? Du står där på din predikstol av sten, kastar ord som spikar mot min gren. Säger fel samfund, fel tro, fel sätt att be. Men har du glömt vad boken sa till dig? Den som dömer en annan fördömer sig själv. Så hör du vad vi gör när vi dömer så. Du ser flisan i mitt öga, bror, men missar bjälken i ditt eget. Vem är du som tror du kan döma mig? Det finns bara en som ser rakt igenom mig. Domen hör Gud till, den är inte din. Så vem är du? Vem är vi som tror vi kan döma varann? Du skriver regler Gud aldrig skrev, stänger dörrar som han sa ska stå på rev. Min tro är blod, är tårar, är ärr, inte en stämpel vi sätter godkänt på. Vem är du som tror du kan döma mig? Det finns bara en domare och det är inte dig. Domen hör Gud till, den är inte din. Så vem är du? Vem är vi som tror vi kan döma varann? Jakobsbrevet 4:12. Det finns bara en lagstiftare och domare, han som har makt både att frälsa och förgöra. Men vem är du som dömer din nästa? Så säg mig, vem gav dig nycklarna till himmel och helvete? För sist jag kollade var den stolen redan tagen.